1358 En rätt linje går igenom punkten 1 och negativ 3 och är parallell med en linje som går igenom punkterna 7 och 4 och 2 och negativ 6. som ekvationen för den förstnämnda linjen Alltså vi ska titta på den. Men de är parallella betyder att k-värde på den här är exakt samma som k-värde på den här linjen om man säger så. Så det är lika bra om man har två punkter som man kan räkna k-värde. Så jag gör det nu. Jag räknar k-värde. Så k är lika med. Jag börjar med 4 den här gången. Så 4 negativ minus negativ 6. Förlåt. Det vill jag räkna med 7 minus 2. Så har vi 10 5 delar. Där har vi två. Det betyder att om jag har i eller lika med kx plus m. Så har jag redan k för de är parallella. Och det är bara den som jag behöver nu är m. Så jag kan räkna den. Så har jag i där och x där. Så har jag negativ 3 är lika med k har jag där. Så 2 multiplicerar med 1 plus m så har jag 2 plus m eller negativ 3 och sen motsatsen till positiv 2 är negativ 2 så har vi m negativ lika med negativ 5. Så min funktion, vår funktion för den här linjen den här linjen är är samma sak som 2x-5. minus 5. Eh, Många av er kanske kommer att räkna den här funktionen också. Men det här behöver ni inte göra därför att det behöver ni bara räkna är den här linjen. Alltså ekvationen för den nämnda linjen, inte den andra. Okay?